Hej och välkomna till min livskris. Jag kan vara ärlig med att säga att jag inte alltid har koll på hur gammal jag är. Alltså vem fan kommer ihåg hur gammal man är? Men det känns lite sjukt att jag fyller 25 år. Jag tror nog alla kan hålla med om att man så här, man hade en bild av hur det typ skulle vara att vara vuxen när man var yngre. Och den bilden liksom så här, den stämmer inte överhuvudtaget. Ja men lite så att man tänkte att ja men när man är vuxen så är man mer seriös, mer allvarlig, mogen. Och kanske sättet man tänkte att man skulle leva på när man liksom är en viss ålder, det stämmer inte alls heller. Alltså typ, jag blev 18 och sen så typ gick jag bakåt i utvecklingen och blev bara jättemycket mer omogen. Alltså jag var mer mogen och vuxen när jag var typ 16 än vad jag är nu. Men jag tycker man inser liksom så här, ju äldre man blir, att man behöver inte vara mogen, man behöver inte vara allvarlig. För man inser liksom så här, när man är på en arbetsplats, det springer runt folk som är typ 55 och beter sig som att de går på dagis liksom. Och det är då man inser att man är inte mogen när man är vuxen. Livet är inte så himla allvarligt liksom. Sen lär man ju också sig mycket med åren. Att, alltså, låter det som jag ska fylla 65. Att man liksom mer kanske vågar vara sig själv och man bryr sig inte lika mycket om vad alla andra tycker. Man blir lite av en annan människa. Om man utvecklas mycket, eller förhoppningsvis så gör man ju det. Jag har aldrig drömt om att jag har velat ha barn. Jag har aldrig någonsin drömt om att jag har velat gifta mig. Jag har inte direkt så här tänkt att jag typ skulle ha en partner. Så det är liksom inga sådana tankar som jag har haft när jag var yngre om hur det skulle se ut när jag var 25 liksom. Men jag har väl typ så här tänkt att man skulle känna sig mer typ vuxen. Och jag gör inte det. Alltså jag, eller alltså så här, det beror på om jag typ, alltså så här, när jag liksom har varit ute och jobbat på olika arbetsplatser och sånt. Och jag liksom har haft kollegor i min egen ålder, kanske folk som har varit lite yngre eller folk som har varit lite äldre än mig, till och med mycket äldre än mig, så har jag känt mig väldigt vuxen. För oftast har de personerna typ inte så här, de har typ inte flyttat hemifrån, de har ingen partner. Alltså man har ju lite olika uppfattningar om typ hur livet ser ut beroende på var man är. Alltså till exempel om man har ett hem, om man kanske har en partner, så har man kanske lite andra prioriteringar än någon som bor hemma hos sina föräldrar, typ inte behöver betala för någonting själv. Alltså man har ju olika ansvar då. Samma sak om man inte har en partner. Man behöver liksom inte, man behöver inte tänka på en annan människa. Och liksom så här, när jag pratar med sådana personer så känner jag mig väldigt vuxen. För att då känner jag att jag har ju liksom lite mer ansvar och ni förstår. Men sen samtidigt så finns det liksom folk i min ålder som liksom har två barn och äger ett hus. Och då känner man inte sig så vuxen kanske. Alltså jag tror mycket det är det här med att man, alltså att jag har haft den här förväntningen på att man skulle vara så himla vuxen när man blir vuxen. Och så är man inte det. Alltså jag är så här, jag är världens tramsigaste människa liksom. Jag tycker liksom det är kul om någon säger bajs. Det hade jag tyckt var så töntigt och så tramsigt när jag var typ 16. Men nu så är det bara kul liksom. Jag vet inte, jag tänkte väl inte så att man skulle vara så omogen. Jag var helt övertygad om att Sebbe var hemma för att han hade sagt i förväg att han skulle jobba hemifrån idag. Och jag har hört ljud utifrån sovrummet, eller inte sovrummet, från vardagsrummet. Så jag har ju liksom så här, jag har pratat med Sebbe. Och så tyckte det var lite konstigt att han inte svarade, men jag tänkte ja men han kanske sysslar med någonting liksom. Och så går jag upp. Och så är här ingen i lägenheten. Och så ser jag ju att han har smsat mig, men jag har inte sett det för att jag har så här tystade notiser. Där han har skrivit att han körde till jobbet ändå för att han hade massa möten. Och jag bara, vad fan, jag har ju pratat med dig och så har du inte ens varit hemma. Skål.
Jag har faktiskt köpt lite nya nagelgrejer, så jag tänkte att jag skulle visa det för er. Första lite tråkig grej, det är bara så här servetter som man kan använda för att torka av naglarna. Jag köpte en sån här liten bok som har en sån här pump. För just nu så har jag så här en typ 1 liters flaska med medel som jag använder för att torka av naglarna. Och jag håller på att spilla ut det varenda gång jag ska ta. Så jag tänkte jag kan hälla över lite och ha i denna, och så är det lättare att bara trycka ut produkten. Jag köpte 2 såna här delar till min elfil. Den här har jag sett ska vara väldigt bra till att bara så här, som nu när jag har färg på naglarna, att bara kunna fila av färgen så att jag kan lägga på ny färg. Sen den här till att så här gå runt om nagelbanden. Jag köpte 2 paket med olika filar. De här är lite grövre. Och sen det här är såna så här, jag trodde de här skulle vara mindre grova. Såna här använder jag inte så jättemycket. Men såna här tycker jag om att använda. Filar var jag verkligen behov av. Alltså de jag har, de är liksom, där är knappt någon yta kvar på som man kan fila med. De är helt utslitna. Jag har haft dem i typ 6 år. Lite penslar med så här jättesmal spets. Oj, jag trodde inte det var så många. Jag trodde bara det var 1 förpackning, men det var 2 förpackningar. Men såna här är skitbra att ha om man ska göra olika typ av designs på naglarna, och också om man vill göra fransk manikyr. 2 såna här förpackningar med såna här vita pärlor. För jag har en liten design i mitt huvud som jag vet att jag vill göra, och då behöver jag såna här. Silvriga rhinestones. Samma här, jag har en design i mitt huvud som jag vet att jag vill göra med de här. Flera såna här bits till min elfil. De här är mer ett annat material. Alltså samma material som typ fotfilar och sånt brukar vara i. Så de här kan man använda på huden. Jag köpte en sån här magnet. För det finns ju såna här magnetiska lack som man kan göra skitfina designs med. Nu har jag inte ett sånt lack, men jag tänkte att jag kanske ska köpa det i framtiden. Och då har jag den här lilla magneten. Sen så har vi en förpackning med såna här dotting tools. Ja, men typ ett måste att ha om man tycker om att göra lite olika designs på sina naglar. Det sista jag har här är faktiskt en nagelolja. Se. Så söt, där är typ små blommor i. Det var allt. Jag ska faktiskt visa er idag hur jag gör pedikyr på mina fötter. Jag ska bara äta lunch innan. Och jag tänker att jag i någon senare vlogg även kan visa hur jag gör en manikyr. Okej, det är dags. Jag ska äntligen visa er hur jag gör en pedikyr enkelt hemma. Jag kommer göra så att jag kommer länka massa grejer i beskrivningen. Exempelvis så här startkit på LED-lampa och andra produkter. Om man liksom inte har någonting hemma. Om jag själv inte hade haft någonting av det här hemma, så är det de här startkiten jag själv hade valt att köpa. Så jag tänker jag länkar massa saker i beskrivningen. Så om ni vill kolla på det så kolla där. Men en UV-lampa eller LED-lampa, jag har en UV-lampa. Skulle rekommendera att köpa en LED-lampa för att det går mycket snabbare att härda produkten. Med LED-lampa kan man härda på typ 60 sekunder, medan en UV-lampa så får man ha typ 2 minuter. Sen lite gelprodukter. Det här är typ en primer. Det heter en bonder som man använder innan som typ torkar ut naglarna för att preppa för gelen. Sen så har jag då en builder base som jag kommer använda som ett baslack. Sen så har jag 2 färger här. Min tanke är att jag ska göra fransk manikyr på mina tånaglar. Så jag har en rosa. Jag tycker om, på tånaglarna så tycker jag om att använda så här en helt rosa färg som är ganska täckande, så att det ser ganska onaturligt ut. Jag tycker det är snyggt på tånaglarna. Om jag hade gjort det på mina fingernaglar så hade jag använt en mer genomskinlig färg. Sen då en vit,
Och även ett topplack som jag har glömt att ta. Sen lite mer preppgrejer. Det här är en peeling som exfolierar bort död hud på naglarna. Och sen en liten sån här metallgrej som man kan trycka tillbaka nagelbanden. Jag har den här som jag pratade om innan. Med lite medel för att torka bort den här klibbigheten som blir när man använder gel. Nagelfil. Jag har lite nagellacksborttagning för jag har faktiskt bara nagellack på mina tånaglar just nu. Så jag behöver ta bort det innan. Alltså om jag gör det här på mina tånaglar. Alltså jag skojar inte när jag säger att det enda sättet för det att gå av, det är att det liksom växer ut. Det sitter som berget. Sen så har vi såna här wipes. Och sen så har jag lite nagelolja som jag kommer lägga på i slutet. Och det är väl typ allt jag kan komma på just nu som jag kommer behöva. Det kanske dyker upp fler saker under själva processen. Om någon av er har fotfobi, alltså jag har typ det. Jag tycker inte om att titta på annars fötter. Kolla inte på detta. Ni kommer inte bli glada för att det kommer synas fötter. Väldigt mycket fötter kommer synas. Jag börjar med nagellacksborttagningen för att ta bort allt gammalt nagellack. Här så använder jag nagelbandsremovern. Låter den sitta i en minut. Sen så använder jag det här metallverktyget för att ta bort allt det här äckliga som ni ser. Och det här vill vi ha bort innan vi lägger på gelen. För annars så fäster inte gelen lika bra. Och efter ett tag så kan den släppa mycket tidigare än vad vi egentligen vill. Jag torkar av alla naglarna. Sen så använder jag den här bondorn och lägger på alla naglarna och låter den torka ett tag. Dags för gelen och jag lägger ett tunt lager på alla naglar. Och det är viktigt att inte få det här på huden. Håll det bara på naglarna. In i lampan i 2 minuter. Sen så lägger jag på ännu ett lager. Men den här gången så lägger jag ett lite tjockare lager. In i lampan igen i 2 minuter. Här kom jag på att jag hade glömt att fila mina naglar. Så jag fick torka av den kladdiga ytan och fila till naglarna lite. Jag torkade av naglarna igen. Och nu är det dags för det roliga. Färgen. Jag börjar med ett lite tunnare lager på alla naglar. Som får härda i 2 minuter. Sen så lägger jag ett lite tjockare lager på alla naglarna. Och sen in i lampan i 2 minuter igen. Nu kommer jag använda en lite smalare pensel. Den här vita färgen. Och sen så gör jag det här strecket som man gör när man gör fransk manikyr. Och jag satt så himla konstigt när jag gjorde det här. Så det här blev inte jättesnyggt. Men jag försökte. Jag försökte verkligen. Men det blev ganska fult. Men jag gör samma process på alla naglarna. Jag börjar med att måla sidorna så här. Och sen så gör jag ett rakt streck rakt över. Detta ska också härda i 2 minuter. Här slänger jag på ett topplack för att få riktigt glansiga naglar. Sista gången in i lampan på 2 minuter. Jag torkar av den kladdiga ytan. Och sen så lägger jag på nagelolja. Och här är slutresultatet. Jag var tvungen att dammsuga lite på toaletten för de hade spritt ut så mycket kattsand. Men igår så hällde Selma ut hela vattenskålen på golvet. Hon gör det ibland, hon tycker det är roligt. Och då går det liksom inte att ta upp sanden för det blir helt blött. Och då måste man vänta tills det har torkat igen. Alltså golvet har varit helt äckligt igår. Men nu har jag dammsugat upp det. Alltså jag har ont i typ hela kroppen för jag har fått sitta så konstigt för att jag skulle filma det här. Och jag ville liksom så här att man skulle kunna se vad jag gjorde. Jag hade typ kanel här. Samtidigt som jag skulle försöka måla, det blev inte så bra för att jag satt jättekonstigt. Så det var jättesvårt att måla tånaglarna i den ställningen. Och jag, ja, det är så jävla svårt att göra tånaglarna på sig själv för att man har liksom inte, alltså med händerna är det ju enkelt och då behöver man liksom inte sitta på något konstigt sätt eller försöka ta upp fötterna på något konstigt sätt. Men när man målar tånaglarna så blir det ju helt fel ställning som man är i liksom.
a lot of pain. Vad är Swiftplay? Det är Swiftplay. Okay. Du ska köpa den ändå. Vänta. Ja, men... Jag bara undrar det som jag ska köpa. Det kan man köpa. Ta kör. Vi har spelat lite Valorant. Men... ja, jag måste ta tag i disken. För jag fick låta bli. Jag måste fixa här lite. Så, nästan klart. Jag tar det där imorgon. Okej, jag ska vara ärlig. Jag blev av med kameran ett litet tag. Jag kunde inte hitta den. Men ja, jag har hunnit spela in en TikTok. Jag har hunnit duscha. Det ligger en liten råtta i tvättmaskinen. Det var faktiskt allt för vloggen idag. Jag hoppas ni har tyckt om den. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.